tankesättet, det är ju Henrik som har det givetvis. Klart en ära att ha blivit utsett till lagkapten, och jag försöker både på och utanför planen vara ett föredöme och visa grabbarna lite som vad som gäller, eftersom jag har lite rutin från denna nivån. Och när som sagt, det är en ära att vara, och jag försöker både på planen och utanför att visa att jag ska vara det, helt enkelt. Hur tycker du det är att få känna på seniorfotboll? Hur viktigt är det för er? Det är jätteviktigt. Det är ju, folk brukar säga att seniorfotboll och ungdomsfotboll är som två olika sporter nästan. Så att, och det är seniorfotboll man strävar att vara bra i. Så att, det är jättenyttigt att få känna på seniorfotboll. Att få träffa två lagkaptener i ett och samma inslag är inte dåligt. Alexander Fioretos för HIF Akademi och Peter Larsson för HIF.